sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. Hejdå! Nordarna away. För Linn, hon är som vill åka nu. Alla har åkt utav vi. Hej då huset. Nu är bara vi här kvar sist liksom. Mamma ber pappa backa ut. Där har vi då på den här stora fina huset. Och där bodde jag. Wow. Tack den här veckan. Bästa huset. Nu har vi gått tag och är vid gränsen mellan Kroatien och Bosnien. Ni bara, skulle inte ni ta mot Negro? Jo, men ändrade plan. Vi inte åka dit. Så vi ska åka till en stad i Bosnien, och där är två dagar, sen tillbaka till Kroatien, och där är två dagar, och sen hem. Vi är framme vid ett Airbnb i Bosnien. Vad säger du? Jag har ingen aning, jag antar det. Lite trashigt, men... Eller här kanske? Här kommer vi. Vi need to leave. Okej, man är hemma. Just a moment. Nu har vi lämnat boende och så går en kvart för att upp. Alltså, vi är ju sex familjer på den här resan. En åkte hem, en åkte dit, lala. Vi är tre som är här i Mostar eller Mostar. Oj, vad är det? Mostar. Mostar. Vad håller du på med? Kom lite, kom. Vi tre som är i Mostar i alla fall. Vi, Nord och... Einberg. Och nu ska vi möta oss upp. Va? Det är du är inte rolig. Det är vi, Nord och Einberg. Och nu ska vi möta upp dem. Och kolla på matchen. Sverige! Kvartsfinal som börjar om typ 40 minuter. Sverige-England. Sverige-England. Kommer bli sjukt. Att se Sverige krossa England. Det har man inte gjort förut. Det var inte jag. Så det blir spännande. Runt här på Bosniens gata lite stressat och vi har inte haft wifi. Bosnien är ju inte med i EU så vi har ju inte 4G här. Så vi har haft Kroatien så vi är bortskämda och vana med det. Nu har vi beställt här och beställt in mat för att få wifi och har via snapkartan Revolutionary 3 på vart Vendela befinner sig och alltså vart de jag kollar på matchen. Pappa gav upp på oss, han vill bara kolla själv och hitta någonstans och vi vill verkligen hitta våra kompisar. Men nu har vi beställt in mat, jag fick en mozzarella-sallad och det var verkligen inte som jag tänkt mig men det är ju mozzarella-sallad i alla fall. Där hade ju Linn älskat. Kebab shifshki. Vad heter din mat? Burek. Burek. En bosnisk specialitet. Ja, och Mila också sallad. Så att, nu kör vi. Matchen börjar nu liksom. Så att, smaka burek. Matchen är igång. Följ VM-kvartsfinalen mellan Sverige och England med Marcus. Kolla vad fin en bröllopsdag. Nu går vi här, här bort i den här bron. Tydligen så var det lite krig. Kroatien, Pajabron. Nu är det fin igen. Det var lite snabbt samtidigt. Nu går vi här mot bron. I alla fall vi ska gå över till andra sidan. För det där Vendela och company är. Det är ashala stenar. Jag har dåliga skor och har ont. Fina väskor. Vendela sa att bron var fotovänd. Jag håller verkligen med om det. Lite mysig gammal stad här. Ja, touchdown bro då. Det är bra. Okej, många av mig hittar vi istället. Villa Milas. Va? Ja. Jag tänkte att han skulle gå på toaletten. Kul vad törstig han var. Jag har inte haft något vatten i grejen. Han har inte inget vatten hemma. Du kan ju inte släppa till på dig. Skål, Tarsson. Nej. Står 1-0 till England tyvärr. Det är halvlek och det var så dåligt wifi där nere, på, nere i lobbyn. Så jag sitter upp på våning 1 nu och wifi är lite bra. Nu fick jag verkligen upp min vlogg. Så vi får se om det går. Hoppas. 15 sekunder kvar av VM. Hörrni, det var inte så här det skulle bli. Fy fan! Vi vinner VM.
Som vanligt är på mer orska rätt spritter. Alltså nu går jag och Emilia här själva och ska shoppa lite i marknaden eller någonting. Kolla runt lite. Kan köpa någonting att äta för våran lunch. Var fett skev. Det var om 2 timmar. Men det var en tomat och en mozzarella som vi åt. Men liksom. Det är lite linsmat. Ja. Och sen skriva inte riktigt våran rutin. Nej. Lite salt, lite gurka i alla fall liksom. Sen om 2 timmar skriver man oss upp på Milsosrangen med de andra familjerna också. Så att, och det ligger bara här framme. Så vi känner att vi håller oss i krokarna här. Så går vi tillbaka till deras hotell. Wifi lite, chillar lite där. Det var inte ett bra wifi. Jo, det var bra. Man gick upp i trappan. Och sen så kan vi liksom gå till restaurangen direkt. Mina föräldrar går runt och kollar i kyrkor nu liksom. Det är liksom det inget vi vill göra. Nej, jag kollar heller på röda solglasögon. Lite ut med konsultant kanske? Jo, jättestora, eller så här, inte jättestora, men så här svarta. Snygga liksom. Skål. Det lät inte så fin. Jag tycker att vi har det trevligt här. Skål. Bam. När vi gick till den här vloggen. Vänta, jag ska säga. När vi gick på den här vägen mot hotellet förra året, för nu är vi tillbaka till hotellet. Då såg vi en jättegullig liten misse, en jätteliten kissekatt. Vad säger man? Vad är kattbarn? Valp? Kattunge. Kattunge. Hon låg här på den här lilla stenen. Och nu när vi går förbi nu så jag bara låtsas jag imitera den. Så jag bara, miau. Jag tycker det låter jättebra. Nej, du sa att det låter också jättebra. Nej, du sa, låter det bra? Jag bara, miau. Alltså, fattar du kom där? Miau. Vi har varit på hotell ett tag och supat lite, chillat lite för drivtid och nu ska vi ut mot restaurangen. Internationale, som inte, alltså vi hittade inte det sist, man har ingen wifi här. Så att, eller så ingen internet här, så att vi kan inte veta om vi hittar internet. Nej, vi också. Det verkar vara väldigt bra, så det var värt att veta. Attempt number 2. And attempt number 3. Vi är nere vid floden. Men gumman, vilka ful dagar har tydligen. Och det är jätte... Vad heter det? Den här kämbron är jättekänd. Oj gud, massa knoppar typ. Jag hoppar de ner. Det är 12 grader i vattnet tydligen. 12 grader i vattnet. Och de brukar hoppa. Det var någon som hoppade där uppifrån en liten 21 meter högt. Alltså, it's crazy. Vars är det? Crazy. Vendela hittade familjen Nord. Jag bara står där med blotta ögon. Alltså, vad är odds? Och förresten, det här är en liten grej på min kamera som laggar. Men... andra sidan, är ni klara? Igen, du kör till. Man hör knappt. Nej, vi ska se. Varför ska jag? Nej, vi ska se vattnet. Det är inte 12. Det är inte så kallt. Men det är inte varmt alltså. Henrik! Henrik är från brett sida. Inga gränser. Bra Ludde! Det var ganska varmt. Bra jobbat! Vilken jävla kämpig familj ni är alltså. Dags för lite photoshoot här för familjen Nord. Alltså, photoshoot är typ det enda vi gör här. Alltså, det är photoshoot överallt. Alltså, liksom, det blir panik i flöret. Alltså, ja. Folk börjar undra om jag bor här liksom. Jag ska vara här bort den här gulingen här. Det är kolla att det ser ut på Nilly Nord. Det är lite ja, våra familjer är lite lika täppade på photoshoot. Ser ni glada ut? Igen nu, Ladder. Glada som vi kan. Vi har gett ett annat medelställe, vi hittar inte det vi egentligen skulle till. Just nu så väntar vi bara på Vendas pappa. Freddan, alltså han och hans mat, han är så jävla kinkig och kollar på andra. Nej, här är ett restaurang och nu har han på att klaga och så ska han gå och kolla. Pappa, är det du grej pappa? Ja, jag kan, okej. Okej, vi kör då hörni! Freddan provade! What else can we do when we're feeling low? Okej, han kan du poppa ner från den där bron. Jibbeli! Skål! Vi sitter här i alla fall på jättemysig restaurang. Så vattnet. Wow. Ja, det är lemonad förutom jag fick så här. Skola! Det var jättefint. Skål, gumman! Skål! Bästa vi! Lycka med maten! Jag fick först, jag har kycklingfilé med på fritt. Det var mycket man fick. Ah, ja. Är det hamburgare? Vi går snedbörger.
typ, man har två toaletter i ett rum. Pissoar också. Mm. Då gör man bara kön länge. Usch. Det här är inte skål, det här är en bägare. Bägare. Fan vad rolig det är, det är som att skämt som innan man. Det är alltså ingen skål, det är en bägare. Fast vi fryser då, så det var ju lite dumt att köpa glass. Jag fryser inte, jag kopplar. Förstår du, jag fryser utomlands. Ja, det var fan lite kyrigt och trött här. Det är i alla fall Snickers och choklad. Vad kan man hitta för bugg? Här måste jag. Kör det, hoppa alltså. Alla är med. Han är sockerberoende eller? Eller hur? Så här, det är en timmes jobb. Visa, du hade två glassar och pannkakor och mat. Pengar ringer. Pengar är inne. Han går in på hans cell. Den är länkat ner i beskrivningen. Han säljer fake grejer och får pengar på det. A plus kopia. Vi har nu mött upp med resten av gänget, alltså mamma, pappa och alla. Mamma har hittat en liten kompis på vägen, någon grabb från Australien, Kish typ. Det är en liten glasstudio, eller den bara fallerar och det ligger liksom lampor. Du får den här. Men, Pom, du köpte någon... Pom, jag måste visa! Pom köpte någon dyr crepe här och så la ni banan och Pontus... Och Pontus är rädd. Hon frågade mig, de bara, hur gammal är du? Jag bara, 16. De jobbar här? Ja, de bara... Hallå, vem är där på ragg här? Jävla muppar. Jag bara, nej! Då skriver jag bara... Och då smakar de om mina brors. Jag säger bara såhär, how old do you want me to be? Nej! Det ska du inte säga. Vadå? Nej, men jag frågade om det var brorsan. Jag vet inte ens. Brorsan? Nej, jag ska inte säga. Det var Emilia som fajade hela allt. Så vad som hände. Och Pontus köpte någon pannkaka. Är det bara banan i? Jag kan inte bara annars sådär. Jag måste smaka om den är god. Lite närmare. Vad ser det ut? Goals. Men jag måste ta en bild. Ja, vi blir så folk börjar jubla och alltså, det är mål, men vi vet inte vilket lag som är ett mål. Nej, alltså, vi vet inte vad folk har på här. Nu har vi frökerier och vi vet inte vad folk hejar på här, så att... Det är lite crazy. Van Kroos eller Van Nysland? Vi har ingen aning. Frökerier! Nu sitter vi och kollar på Barsa på storbildsskärm här. Och alla här är kroater och mitt på torget där i rondellen kvar ut matchen. Okej, jag tror att jag ser. Ryssland är inte alls något. Okej, Ryssland lägger första straffen nu då. Det kommer ni få höra liksom. Förmodligen så kommer de, man kommer bli glada om de missar. Så ni får höra det. Dagens vlogg. Hoppas du tyckte om den, så hörs vi i nästa. Godnatt, så kram.